Vid en stickprovsundersökning en kommun fick 1500 personer ställning till om att koncerthus borde byggas. Av de 1140 som svarade var 40% positiva. En särskild undersökning av bortfallet visade att det var där var 20% positiva. Okej, okay? Ska vi titta. Så 1500 eller ja, precis, 1500 så det här har vi med 11040 eller 1140 så har vi 6 det är 4, 3 360 som är bortfall, det här är bortfall. Så ska vi räkna 1140 multiplicerar med 40, 0,40. Hur många är de? Jag behöver inte visa min skärm just nu. Så 1140 multiplicerar med 0,40. Så är det 456 då. Så är positiva. 446. Sen har vi 360. Så är bortfall. Multiplicerar med 0,20. Så 360 multiplicerar med 0,20, 72. Tillsammans så har vi 446 nu då. Ja, där har vi med 72. Så får vi 8,518 som egentligen är positiva. Hur många procent är det? Så 518 dividerat med 1500. Så vi tittar. Inte så många i alla fall. 518 dividerat med 1500. Det var 35% som ville. 34 kan man. Cirka 34,5. Nej. Eller 34,5% eller 35% vad jag vet. 35. Varför 35,2 fick då? Ja, ska vi titta. Jag vet inte hur lyckades jag med den. Det ska vara 456. Min räknare säger det också, men jag såg inte det, helt enkelt. Så den här måste vara ändra. Och den där ändrar vi, och den där ändrar vi allihopa. Ni får ursäkta mig. Så, 456. Så 456, 8, 2, 528. 528, nu är det. 528 dividerat med 1500 så har jag 0,352. Det är lika med där. Eller cirka 35%. Ni får ursäkta mig med den här. Kanske mina ögon funkar inte ibland.